Ja, tillitsbaserat ledarskap. Vad innebär det egentligen i praktiken i den dagliga verksamheten på en arbetsplats? Ja, det ska vi prata om idag i det här webbinariet från Arbetsgivarverket. Anna Lindberg heter jag, kommer att vara er moderator under det här 45 minuter långa samtalet. Och med mig så har jag två gäster och erfarna ledare. Varmt välkommen hit, Olivia Wixell, generaldirektör på Socialstyrelsen. Ja. Tack. Känns det bra? Ja, ja. Bra. Jag ser fram emot samtalet. Ja, härligt, jag med. Och så har vi med oss Robert Egnell som är rektor på Försvarshögskolan. Och även professor i ämnet ledarskap. Stämmer bra det. Mm. Välkomna båda två. Jag tänker så här, Robert, vad lägger du i begreppet tillit? Ja, men i grunden handlar det om att lita på människor och därmed ha en positiv utblick för när det gäller människors förmåga. Och kopplar man det till ledarskap så handlar det ju om att lita på att kraften finns i människor och därmed frigöra den kraften på något sätt. Människors initiativkraft och förmåga och skapa förutsättningar för dem att göra bra saker på arbetet. En positiv människosyn låter det som. Ja. Ja. Vad säger du, Olivia? Ja, för mig är det mycket som ledare att använda all kompetens, all kunskap och all innovationskraft hos samtliga medarbetare i organisationen, och tillit är det som gör det möjligt. Grymt. Bra svar. Då är vi igång. Ja, för den här sändningen eller det här webbinariet, det spelas ju in och kommer att finnas tillgängligt på Arbetsgivarverkets hemsida inom kort. Och ni som är med oss nu när vi sänder live, ni har möjlighet att ställa frågor under webbinariet, och det gör ni i den här frågemodulen som ligger till höger om videofönstret. Och de här frågorna som ni skickar in, de kommer vi att plocka upp lite senare i webbinariet. Och är det så att vi inte skulle hinna ta hand om alla frågor, så kommer Arbetsgivarverket att ta med sig dem vidare i det fortsatta arbetet med tillitsbaserat ledarskap. Ja, vi ska ju fördjupa den här diskussionen om tillitsbaserad styrning, men jag tänker så här, alltså att tillit är ju inte så svårt när saker och ting funkar på och man är överens och sådär. Men att leda handlar ju ofta om att liksom leda i konflikt. Vad säger du, Olivia, vad innebär det att tillitsbaserat ledarskap i en konfliktsituation? Ja, jag tänker att tillitsbaserat ledarskap är nära kopplat också till att använda sitt omdöme. Och egentligen så ligger ju det, använder man omdömet, förstår man hur man ska agera, då får man ju också färre konflikter. För konflikter kan ju uppstå om man inte förstår varandras position. Men då bygger ju tillit på att man kan lägga fram sin sak, lyssna. Lyssnandet är ju en viktig del, men också att man faktiskt, tillit är inte samma sak som att man inte har en mer vertikal struktur också. Det är ju ändå ytterst ansvarig chef som är ansvarig, men för mig betyder det då att det är viktigt för mig att jag får förklara hur jag tänker, och också att vi får ett gemensamt utbyte. Och sen så kan det ju slutändan ändå innebära då att det blir jag som får sista ordet. Men jag vill ju också förstå invändningen, eftersom tillit utgår från att jag vill använda den här kompetensen och kunskapen. Då vill jag förstå, är det någonting jag inte ser här som gör att jag behöver revidera mitt beslut? Men ja, en respektfull ton, det gäller ju vid alla konflikter, men också ett gillande av att man faktiskt kan landa på olika positioner. Mm. Och samtidigt, men precis. Och samtidigt så tänker jag liksom att en konflikt kan ju innebära liksom att intressen ställs mot varandra, och att man som ledare ändå, man måste hantera det. Alltså, vad säger du, Robert? Hur ser man till liksom att det finns en tillit kvar i organisationen om man nu har en konflikt? Ja, alltså konflikter är ju en vardag, höll jag på att säga, i en kunskapsbaserad arbetsplats med människor med starka åsikter och mycket kunskap. Så att det är något man måste hantera. Alltså det är inget man ska skygga från heller, utan det ska finnas olika åsikter och en mångfald av perspektiv. Det jag tycker ibland är att man förlitar sig kanske för mycket på tillit mellan individerna. För där kan det skära sig, och det går upp och ner i de relationerna, så att säga. Det som måste finnas, det är en tillit till organisationens processer. Och att man vet hur beslutsfattande går till, hur beredningarna fungerar. För om det finns misstankar där, och att folk kanske kan gå runt olika processer, så man måste bevaka varandra, olika beslut och sånt, då föder det
misstro i organisationen. Det är svårt att få tillit mellan människor om det inte finns en tilltro eller en tillit till organisationens processer. Mm. Du nickar, Olivia. Ja, och därför att jag håller verkligen med om att man måste tänka på tillit som ett begrepp som både omfattar styrning, processer och kultur. Så att ibland blir det bara reducerat till, som du säger, mellanmänsklig relation. Och det räcker ju inte om man vill arbeta med tillitsbaserat ledarskap. Mm. Måste man tänka på hur omformar man styrprocesserna och gör dem transparenta och begripliga. Ja, precis. Så vad är då en led... Om man utgår från en konfliktsituation och man ska liksom leda på ett tillitsfullt sätt... Vad är det viktigaste man ska göra då? Ja, men dels så handlar det ju också om att ha transparenta konfliktlösningsprocesser. Alltså om vi inte kommer överens i det här mötet om vilken väg vi ska gå eller om vi har helt olika åsikter om vad det nu må vara, en budget eller vem som ska äga en fråga och så vidare. Då måste det finnas nivåer att lyfta till. Så man vet, hur gör vi när vi löser en konflikt? Ja, men det står ju i arbetsordningen att då går man till den här instansen och så får det dömas av där och så vidare. Så att den där transparensen och tydligheten finns även i konflikthantering. Och det gör att vi måste även bygga organisationer och system som har tittat på worst case scenario. Om vi verkligen inte kommer överens, hur gör vi då? Så att det inte bara är vackert väder, arbetsordningar och annat vi producerar på arbetsplatser. Mm. Och sen om man adderar till dem då styrning och processer, själva kulturen, så behövs det ju vara högt i tak. Ja. För att alla ska känna att man får lägga fram sin sak. Och det är apropå att använda allas perspektiv, då, den här mångfalden, innan man står inför ett avgörande då. Mm. Mm. Jag tänker, ni är ju båda ledare med liksom yttersta ansvar i era verksamheter. Så ni måste ju leda genom andra, tänker jag. Och ni måste ha tillit till andra. Är ni bra på det? Är du bra på det, Olivia? Ja, annars skulle det inte gå. Jag har ju full tillit. Och sen behöver man ju... ge det mandatet, om man arbetar med tillitsbaserat ledarskap, ett tydligt mandat och visa att man har ett förtroende och här är ditt mandat. Och annars så sitter man ju med en extrem toppstyrning om man skulle behålla en massa frågor och också. Mm. Får man inte ut full kraft av arbetet heller. Men jag tror att, ja, det tror jag. Och där man kan visa tillit på olika sätt genom att ge återkoppling. På olika sätt, uppskattande återkoppling, konstruktiv återkoppling, genom att ge det här tydliga mandatet också, och genom att också vara med i processen, tänker jag också. Tillit är ju inte bara att lämna allt heller, utan finnas med på delar där man behöver vara med och prioritera eller sätta en inriktning för verksamheten till exempel. Mm. Är du bra på att visa tillit till dina medarbetare? Ja, men jag tror jag är bra på tillit, så att säga. Och jag har den där grundpositiva synen. Å andra sidan så har jag väldigt mycket åsikter och blir väldigt engagerad. Så jag kan kasta mig in i processer på ett sätt som gör att medarbetarna ibland faktiskt kan uppfatta det som att jag inte litar på dem. Eller att jag går in och detaljstyr. I grunden så handlar ju liksom tillitsbaserad styrning på att inte gå in och lägga sig i detaljerna. Utan att ha tydliga målsättningar och skapa förutsättningar då för organisationen, medarbetarna, att välja sin väg, att lösa problem och så vidare. Och är man då nere och fingrar och har åsikter om detaljerna hur saker och ting ska genomföras, ja, men då kan det uppfattas som att Robert litar inte på oss. Det är alldeles uppenbart. Och egentligen så är jag bara så himla engagerad och vill vara med och ha åsikter. Men, så där får jag får ofta sätta mig på händerna, så att säga, och låta organisationen jobba snarare än att hela tiden... vill jag vara med. Mm. Man orkar ju inte hur mycket som helst heller, så att det finns en väldig fara i att lägga sig för mycket. Mm. Vi försöker från vår myndighetsledningssida nu, till exempel när det gäller nya stora projekt, regeringsuppdrag som vi har många på Socialstyrelsen, att finnas med i början för att lägga en prioritering och inriktning, vara med på de här svåra, kanske vägvalsfrågorna, och sen lämnar vi allting för att få loss just innovationskraft och kompetens till de som arbetar med projektet under kommande år eller åren, vad det kan vara. Och sen finns man ju med på slutet också och beslutar om själva slutsatserna och rapporterna. Så det där tror jag det har efterfrågats också, för att tillit kan ibland bli bara att då släpper man ner det rakt av. Men man vill faktiskt ha med ledning också
i ja, till exempel början av arbeten. Ja, men exakt. För jag tänker liksom att tillit kan ju inte bara handla om, som sagt, att släppa och, bara, och så går man vidare och så får folk göra vad de vill. Utan det måste ju finnas uppföljningsmetoder och sådär. För ni vill ju ändå nå resultat, tänker jag, i era verksamheter. Hur ser man till att man är bra på att följa upp utan att kontrollera? Ja, där gjorde vi en förändring just med avstamp i bland annat tillitsdelegationens arbete. Och vi inspirerades av flera andra myndigheter också. Att vi hade tidigare följt upp mycket avvikelser och satt med det från myndighetsledningens sida. Och då bestämde vi att vi gör inte den uppföljningen eller kontrollen vad som är avvikelser. Såklart, vi lyfter fram vissa avvikelser som vi kan lära oss från ett översökt ställe. Tillsammans i ledningsgruppen skapa en lägesbild av hur långt vi har kommit. Där vi vägde in både kvantitativ data och vår egen kvalitativa analys för att bedöma hur ser framfarten, alltså progressen, ut på det här området. Och då utgår vi nu från ett antal teman. Mm. Barn och ungdomar, utsatthet, vård och omsorg till äldre. Och så mäter vi progressen istället för att gå projekt för projekt, rött, grönt eller gult. Och det, då får man mycket mer av värdeskapande uppföljning. Och det är ju ett sätt då att gå från den här detaljkontrollen och tänka att man lär sig mycket från det när man tittar på 200 projekt, vad lyser det rött, till att titta på hur kommer vi egentligen fram på de områden där vi vill se en utveckling. Så ja, det betyder liksom en omläggning av vår, vi följer upp tertialsvis då. Ja. Intressant. Ja, två exempel som väldigt mycket, det slog an en sträng när du pratade tidigare. För jag har vid två tillfällen liksom har det uppstått lite irritation hos mig och så att säga i vår ledning. Och ena gången var därför att vi inte var med i ledningen, eller jag var inte med tillräckligt mycket i uppstarten av verksamhetsprojekt. Och sen när förvaltningen har gjort hela jobbet, kommer och lägger fram rapport, då har jag jättemycket åsikter. Och då uppfattas det som att ja, men tilliten finns inte där och rektor lägger sig i som 17 hela tiden. Snarare än att om, hade jag bara fått vara med och inrikta projektet från första början, så hade de gått i en riktning och kunnat leverera någonting alldeles utmärkt, så att säga. Så där uppstod en viss, så då fick vi ju förändra liksom, när ska ledningen in i processer? Ja, men inte och detaljfölja genom hela processen, utan snarare inriktningen i början och sen finliret i slutet då, så att säga, och kontrollen är såklart även där då. Det andra var att jag, och det är faktiskt redan från så sent som hösten nu, så uppstod också en sån här, jag blev mer och mer irriterad på jobbet och undrade vad är det som inte fungerar. Och då hade vi gått från ett jätteavancerat förändringsarbete under lång tid till att mera vara i förvaltning då, så att säga. Och jag tänkte att kanske är det att jag är otålig, att jag är mitt i min myndighetschefsperiod och liksom det var sådana, de här var, jag var skadad och fick inte spela tillräckligt mycket tennis, så man vet aldrig vad det är som orsakar ens irritation. Men det var att jag kände mig helt plötsligt inte trygg längre med att processer gick framåt. Och det vi saknade då från det här fina förändringsarbetet och annat, det var professionalismen i ledningen av projekten. Det var jättetydligt då vem som var ansvarig, när man skulle leverera, avstämningspunkter och så vidare. Och så länge vi jobbade så, då kände jag mig helt trygg i att ja, men det är klart det funkar. Jag vet ju vem som är projektledare, jag kommer få en avstämning om 3 veckor. Jag behöver inte gå in och oroa mig över de projekten. Och helt plötsligt så försvann det och då blev jag mer och mer skakig, så att säga. Och då tappar ju, det kan man ju säga på något sätt då, att då litar jag helt plötsligt inte på folk. Men egentligen så är det ju min egen oro som är problem. Då behöver man ju strukturerade då avstämningar. Så länge man vet att det leds på ett professionellt sätt, vi vet när deadline är, här i avstämningspunkter, då finns det inte så mycket anledning till oro helt plötsligt. För då, man kan lita till processen återigen då, så att säga. Mm. Så att det är en kombination det där mellan att veta vilka människor som är ansvariga och att ha processer som man känner sig trygg med på något sätt. Jätteintressant liksom att tänka sig att tillit är någonting man kan liksom strukturera in i verksamheten. Ja. Mm. Är lite det ni pratar om, tänker jag. Och det är det som kallas för populärt för tight, loose, tight ledarskapet. Ja, och det var faktiskt vårt chefskollektiv på Socialstyrelsen som sa att nej, nu tycker vi att alla de här 200 regeringsuppdragen som vi har nästan, ni finns inte med från ledningen tillräckligt tydligt i början i de här allra mest komplexa uppdragen. Och då menar man att
det underlättar för oss om ni är med och lägger ut riktningen och identifierar knäckfrågor och sen lämnar fältet helt fritt till projektet som ska jobba då. Och sen kommer man ju tillbaka till slutet för ett GD-beslut. Men där var det en tydlig uppmaning att det är bättre. Och det är alltså i tillitsbaserade ledarskapets anda att finnas med och få det här mandatet också. Mm. Tight, loose, tight. Kom ihåg det, ni som tittar. För jag tänker så här att ni som är med oss här nu under det här webbinariet, det här väcker ju säkert en massa frågor i er, och då får ni väldigt gärna dela det med oss. Och det gör ni i den här lilla frågemodulen som ligger till höger om spelaren. Så skicka in era frågor så kommer jag att plocka upp dem här lite senare i webbinariet. Men för jag tänker så här, en följdfråga till det vi pratade om tidigare är så här, ni jobbar i statliga verksamheter som ska vara regelstyrda av en massa olika skäl, och det är viktigt att reglerna följs. Alltså, hur ska man då skapa en kultur som inte präglas av människors rädsla att göra fel? Vad säger du, Robert? Vad är din ingång? Ja, men här går jag väl kanske snarare då till kultur än process och organisation. Att det måste finnas en förlåtande kultur. Alltså, när misstag görs, ja men det händer och vi hanterar det, vi lär oss någonting och så går vi vidare. Alltså om det uppstår en kultur som handlar om att göra så lite fel som möjligt, då kommer man ju fullkomligt döda initiativkraften och engagemanget hos medarbetarna. Så att det handlar ju otroligt mycket om att, och jag tror som chef så måste man själv också peka på sina svagheter och våga vara lite sårbar inför sin personal, snarare än att måla upp en bild av perfektion. Att det är någonting som man då med det indirekta ledarskapet faktiskt kan få organisationen att lite grann slappna av och visa att det, ja, men vi gör misstag, vi är inte bäst på allt hela tiden, utan ja, men vi går vidare och vi lär oss. Mm. Och det är ju, ja, att skapa en lärande organisation som hela tiden strävar efter förbättring och tänjer lite då. Och det finns ju regler och, liksom, och ibland måste man pröva sig fram lite grann. Men hur gör ni då rent konkret? Liksom, ja. Fel har begåtts i verksamheten, kanske blir en medial genomlysning. Alltså det, hur gör man då? Jag tror att, apropå tennis då, det här är en träningsfråga, för det är absolut lättare sagt än gjort. För den första automatiska frågan man har när fel är begåtts, vad var det för fel? Vem gjorde det? Hur kunde det hända? Och då tror jag man får träna sig väldigt mycket för att få som första fråga, hur löser vi det här? För det är den viktigaste frågan. Och hur löser vi det tillsammans? Och den frågan kommer inte upp automatiskt om man inte hela tiden tränar tillsammans på att det är vår första fråga. Sen kan man behöva gå tillbaka till fel såklart för att analysera och lära sig från dem. Men när man har ett fel, då ska det i första hand hanteras, lösas och det ska göras tillsammans. Inte läggas på någon enskild. Och särskilt om det är större kriser. Och få det där lösningsfokuset, det är faktiskt inte lätt, utan det måste man öva på. Mm. Och det ligger ju också i myndighetens intresse. Det är ju, vi kan ju inte ha ett internt fokus om någonting händer och försöka hitta en syndabock eller exakt vad som gick fel. Vi måste titta framåt och hur vi nu reparerar skadan eller löser situationen. Så jag tror precis som du, jag håller med i allt, att man behöver visa själv. Man behöver säga från början att vi kommer att begå fel. Det viktiga är att vi löser dem tillsammans. Sen kommer vi behöva analysera och lära från ett antal fel. Vi har gjort såna ganska stora analyser på saker som har gått riktigt snett för att se vad kan vi, vad tar vi med oss för lärdomar. Men det gör man ju efteråt, inte i då stundens akuta, alltså i den akuta stunden, utan då får man ju också bestämma sig för hur man strukturerar det lärandet. Vi har till exempel haft fel som tema på en medarbetardag, då alla medarbetare fick samlas i stationer och berätta om sina värsta fel. Och det var ju så att håret reste sig i nacken på en när man hörde de här felen. Och de var ju alltså både roliga, för det här var ju, och hårresande. Och det var ganska bra också att berätta om sådana saker som har, det är ju förknippat med skam ofta, man bär ju på det här själv, så det var väldigt bra att liksom lyfta på det och säga, nu ska vi adressera våra fel, och sen, för alla hade ju fel, det gick laget runt och det fanns hur mycket fel som helst. Mm. Så det här tror jag man behöver träna på också, så man inte tror heller att fel begås bara i delar av organisationen, utan det är ju i chefskollektivet, men man tränar på det här i ledningsgruppen också. Och sen behöver man tydligt säga om man hanterar en kris eller en mer
svår situation där man ska ge sig in på ett nytt område, då får man nog börja med att säga vi kommer att begå fel här. Mm. Och det är jag som är ytterst ansvarig. Men jag vet om att vi nu behöver göra det, för vi behöver öka till exempel risktagandet eller vad det kan handla om. Mm. Så det är jätteviktigt att man talar öppet om det och utan skam och, ja, och med lösningsfokus. Hur gör ni på Försvarshögskolan? Hur ja, hanterar ni när fel begås? Det är ett jättebra exempel och det är klart, det skiljer sig verksamheter att men det jag tycker är viktigt att komplettera med, det är att det finns ju formalia processer också som man inte kommer undan. Det är personalansvarsnämnder och det är avvikelserapportering för att visa Riksrevisionen varför det blev fel och så vidare. Men att om man säger en sak eller försöker främja en typ av kultur, då kan man heller inte ha formalia processer som går emot det. Så att om de är väldigt anklagande i sitt sätt att ställa frågor, så att säga, då funkar inte det här kulturengagemanget som man har jobbat med så himla mycket. Så att det är väldigt viktigt att även avvikelserna handlar mer om, ja men visst, varför blev det som det blev, men hur lär vi oss någonting och hur går vi vidare så att fokuset hamnar där ändå. Mm. För det är ju även så att Riksrevisionen inte är intresserad av att bara leta fel, utan de vill ju veta att man har lärt sig och att man inte tänker göra om det. Mm. Även de förstår att det begås misstag. Mm. Och då ska man inte bara jaga den som har gjort fel. Mm. På en skala 1-10 då, om man tittar liksom 1 eller 0 är så här, man bara pekar ut fel, det är ren syndabock, 10 man tar gemensamt ansvar, var befinner era verksamheter sig där? Kanske jättesvår fråga. Absolut inte på 10, för det är ju ett ständigt arbete. Ja. Det är ju just en träningsfråga. Men en medvetenhet i alla fall om att vi alla strävar mot 10, att första frågan är hur löser vi det tillsammans, och inte nu är du ensam, utan när det är ett fel då ska man gå dit snarare än ta avstånd, som kanske är liksom den första reaktionen. Jag vill inte vara i närheten av det här felet. Mm. På väg mot 10? Ja, strävar mot 10. I alla fall över halvan, och jag håller med, det är viktigt att ha den där strävan, men med ryggmärgsreflexen är så lätt någonting annat, och så att, tror att man kommer vara perfekt även i den här kan inte heller särskilt relevant, så att Nej. Säga utan ja, Nej, men precis. Vi har misstag även i vår hantering av misstag, så att säga. Det, ja. Jag tänker en annan fråga som ligger nära det här är ju det här med mångfald som vi också pratar om som någonting önskvärt i verksamheten och i ledarskapet. Och jag tänker att tillit är liksom, ja, men man litar på varandra för man förstår varandra, man har gemensamma referensramar, man kanske kommer ur samma liksom, kultur eller samma, liksom, ja, men man har massa gemensamma referenser. Hur bygger man tillit samtidigt som man ska skapa mångfald? Vad säger ni om det? Vad säger du, Olivia? Ja, jag har väl tänkt mångfald i första hand. Alltså valt att sätta samman bland annat en ledningsgrupp som är mycket olika, kan man säga, personer och ingångar. Broms och gas och analys och känsla och alltså alla möjliga delar. Så där jag brukar predika att man ska ha ett skav. Just för mångfalden. Det ska inte kännas för mysigt att alla ska åt samma håll. Och då är väl tilliten i det här fallet att det skapar man ju genom att lära känna varandra och förstå. Varför har vi det här skavet? Varför är vi så olika? Varför är det en som vill rusa på och en som alltid vill liksom, nej, jag är emot det här och behöver tänka några veckor till exempel. Hur kan man använda det till en fördel, den här mångfalden? Och då tror jag man måste adressera öppet att vi är olika och vi är ett lag här nu, ett team, så att vi ska använda mångfalden till vår fördel. Och då blir det snarare istället för irritation så kan det uppstå då en tillit till att vi tar ut det bästa värdet från vårt team då, i det här fallet myndighetsledningsgruppen. Och sen mångfald i hela organisationen. Ja, att det vore hemskt med en organisation där alla var ungefär samma slags personer och tänkte likadant. Jag tänker att här är ju tilliten till mångfaldens kraft. Att mångfald i sig ska ju forma arbetet också. Det är ju inte mer att man har mångfald som en slags kosmetisk åtgärd, utan det ska ju styra och förbättra resultatet. Och det
Så det hänger ju väl samman med att man förstår varför mångfalden är viktig och man har tilliten att använda då mångfalden i kompetens och erfarenhet och bakgrund för att förbättra resultaten då. Men är det inte lite kontraintuitivt? Det är lätt att lita på dem som är lika en själv. Jag vet inte, vad säger du, Robert? Ja, det är så mycket jag skulle vilja säga om det. Jag skulle vilja backa bandet lite grann och säga både tillit och mångfald. Inga av dem är ju mål i sig själva, utan det är ju medel som vi använder för att skapa en organisation som kan uppnå resultat, vara effektiva och lösa komplexa problem och så vidare. Ibland så de värdena vi strävar efter för att uppnå den organisation vi vill kan ju ha ett motsatsförhållande. Jag tror inte att det är så när det gäller det här. Och då går jag till forskningen inom militärt ledarskap och gruppsammanhållning, där man länge trodde att det är hur socialt homogen en grupp är som leder till effektiva team och effektiva grupper överhuvudtaget. Men där man snarare har sett att det är den professionella relationen, och att det snarare är så att ett team med mångfald som kanske har en lite längre och lite skakigare process till den gruppsammanhållning och effektivitet som man vill uppnå, att när man väl når dit så är de mycket hållbarare och effektivare än de här socialt homogena. Så man har gått ifrån idén om att rekrytera alla från samma del av Östgötaslätten för att skapa en effektiv stridande grupp, så att säga, till att sätta ihop professionella team med mångfald som får jobba tillsammans, lära känna varandra, bygga tillit sakta men säkert, och sen har man de här effektiva teamen. Så att man ska vara försiktig med att ställa dem mot varandra, de här, tror jag. Det kan vara så i ett inledningsskede av när man har skapat en ny grupp eller ett nytt team. Men i slutmålet så är det snarare förstärkande faktorer det här då. Mm. Och då kan man väl få en sån, vad som kallas för bunkermentalitet också, om man är för lika. Alltså att man ser inte... det finns risker med det, och då är... Det är väl inte djävulens advokat man släpper in, men man kan ju faktiskt jobba med det här ganska strukturerat för att få in fler perspektiv och mer mångfald. Även i en ledningsgrupp som kan bli ganska homogen efter ett tag, så kan man ju vilja ta in utifrån perspektivet som utmanar ledningsgruppen. Och det tror jag, vi pratade tidigare om ledarskap i kris, är särskilt viktigt då, att släppa in de funktionerna mer strukturerat. Mm. Mm. Så att mångfald och tillit står inte emot varandra. Jag tänker på, ni är ju båda två väldigt erfarna, och jag tänker att ni är själva ert viktigaste verktyg i ledarskapet. Har ni någon specifik erfarenhet där ni har fått lära er något väsentligt om tillit utifrån ett ledarskapsperspektiv? Mm. Säger du, Olivia? Frågan är ju så bred, så jag kan ju fånga upp någonting som har lärt mig mycket. Det är ju, och det här kan vara ett symptom på att vi har tillit eller någonting som driver tillit på min myndighet. Vi har chefskollektivet berättar om, jag har en temaföreläsning under mitt ledarskap, och det startade tillsammans med cheferna för att vi tänkte att vi har så många bra chefer, anade vi, som kan jättemycket om ledarskap. Så istället för att ta in konsulter så ska vi se, vad ger det här att vi berättar för varandra om det? Och de här ledarskapsföreläsningarna från olika personer i chefskollektivet, och vi har flera stycken varje år, de har gett mig jättemycket ny kunskap. Framförallt så sätter de ju det ledarskap i relation till mitt, och jag ser ju att alla, det finns så många bra varianter på ledarskap, och man kan lägga tonvikt på olika saker. Jag har lärt mig massor från de här föreläsningarna, och de slår de flesta kollegorna med häpnad, för att det visar ju att det finns inte en mall, utan du måste också använda dig själv, som apropå det här som det personliga verktyget är så viktigt. Och hur du är, använder du det fullt ut, så kan du få ett väldigt bra ledarskap som kan se olika ut på olika enheter och avdelningar. Så det har varit någonting som har varit en ögonöppnare för mig. Mm. Intressant. Vad säger du, Robert? Har du någon erfarenhet som har lärt dig något väsentligt liksom? Ja, absolut. Och jag tog ju några exempel tidigare här där jag brottades med mig själv och tilliten, så att säga. Men det som jag har sett också som blev så otroligt tydligt på Försvarshögskolan var när tilliten till organisationen och beslutsprocesserna inte fanns. Att då var det helt omöjligt att försöka skapa
sammanhållning och tillit mellan medarbetarna, så att säga. Det uppstod läger hela tiden, så att säga. Och det är någonting man hela tiden måste jobba med. Nu är det bättre, men det tar lång tid också innan man börjar lita till de här processerna och inte misstänker att det hela tiden finns ett parallellspår eller något annat organ där man kan driva sina frågor. Men sen är det också några såna där, några av de tuffaste fallen vi har är ju de här svåra personalärendena. Och där har jag något fall där jag trodde att nu är det här är ju, efter svåra chefssamtal och annat, tänkte jag att jag kommer aldrig någonsin kunna lita på den här individen igen. Men där det faktiskt har visat sig ganska fort att det går att reparera sådana skador också. Och att lita till tiden och individens förmåga att faktiskt förbättra sig och återvinna förtroende. Men också ett annat fall där det blev liksom uppenbart hur en individ kan skada hela ledningen, så att säga. Och då det börjar, ja, men saker och ting börjar vittra sönder totalt liksom. Och då finns det ju bara en sak kvar att göra, och då måste man flytta på en individ. Och hur snabbt det helt plötsligt kan bli lätt att jobba när man har identifierat problemet. Så att man vet aldrig riktigt vart man måste gå. Men den där tilliten ändå, den finns hela tiden där som en otroligt viktig faktor. Mm. Hur gjorde du då när man har fattat ett sånt beslut och liksom man hamnar i den här situationen och man kanske måste flytta på en chef eller så? Hur ser man till att skapa tillit efteråt? För man kanske har en ganska sargad grupp då, som har varit med om saker tillsammans. Jo, men precis. Det finns dels en sargad grupp, och man kan ju väldigt sällan förklara vad det var som hände, för ofta så är det dolda avtal och sånt som i slutändan blir resultatet. Och det finns, det har ofta då spridits en massa rykten i organisationen. Den individens egna personal kanske har en helt annan bild av verkligheten än den man själv sitter på. Och återigen, det är lite grann tiden och processerna och mötena som kan reparera det där. För i ett sånt fall så finns det ju inga andra alternativ än att återuppbygga relationen med den delen av organisationen till exempel. Och då måste man mötas och man måste på något sätt lära känna varandra igen. Mm. Så att men det är ingen lätt process. Ja. Har du något inspel på den? Alltså just när man Ja, lite liknande, men också mycket besvärliga saker som hade hänt i ledningsgruppen. Det här är ett antal år tillbaka, och då hade vi faktiskt en ledningsgruppsöverläggning, och man fick liksom lite mer känslomässigt beskriva var man befann sig, och det kom fram isberg och stalaktiter och alltså väldigt mycket bottenfrusen känsla. Och då till slut landade vi att vi måste gå tillbaka nästan. Det var som liksom en trauma. Så att då det behövdes gå tillbaka och utforska historien. Vad hände? Man behövde prata om det igen. Så ibland är det inte bara att lägga ett plåster på och gå vidare, utan man kan faktiskt behöva strukturerat återvända till det där jobbiga för att prata klart om det som ledningsgrupp. Och det gjorde vi. Och sen så hade gradvis reparerats och blivit väldigt bra relationer. Men då är det precis som du säger, att om man har lite sargat och det har varit en parallell struktur vid sidan av de processerna, då är det väldigt viktigt också att lyfta in, tycker jag, professionaliteten. Det man gör, det blir transparent, och man vet att det inte är olika relationsband eller sidospår som gäller. Och då kan det ju bli lite mer strikt ett tag, alltså vänligt och professionellt och empatiskt och professionellt, men inte de här relationerna som går utanför det professionella som får styra, för att det finns också en upparbetad misstänksamhet, som du säger. Vad finns det för parallellspår? Så då fick vi gå tillbaka till den delen, fasen ett tag, och sen får man ju börja bygga upp det här igen då, fast på ett bättre sätt. De ännu mer djupgående relationerna. Superintressant, väldigt intressant samtal så här långt. Tack så mycket för det. Det är så här att vi ska ta upp frågor från er som har varit med och tittat, och vi ska prata om dem alldeles strax.
Ja, vi har fått in några frågor här. Så jag tänkte ställa en fråga. Alltså, vad är det svåraste i det tillitsbaserade ledarskapet? Jag tycker just att det är den här ibland missförståndet att tillit bara är en kultur, en fråga om kultur och att släppa allt. Och precis det som du sa, att då kan det bli så, vad tycker du till om det här? Har du inte tillit? Och då om man inte ser att det är både styrning och processer och kultur, då kan man ibland fastna i att det bara handlar om att släppa. Och inte om det här tydliga mandatet och återkopplingen och att man släpper loss innovationskraft och kompetens, men du fortfarande ändå har en gemensam dialog om vart vi ska och övergripande inriktning, och att man har de här beslutsprocesserna intakta. Alltså att man kombinerar det med ändå en styrkedja som tar bort trösklar och släpper loss kreativitet och kompetens. Så det tycker jag, det här missförståndet, man fastnar ofta där i det. Mm. Mm. Ja, men det är också en viktig insikt att tillit måste finnas åt båda hållen. Alltså det är inte bara chefen som ska lita sig på sin personal och därmed skapa mål och förutsättningar, utan det måste ju också vara så att medarbetarna känner en stark tillit till ledningen och chefen att faktiskt fatta kloka beslut och skapa de förutsättningar som krävs för att kunna göra ett bra jobb. Så att det går åt båda hållen det här. Precis, och det är svårt att säga, nu ska du lita på mig. Nej, och där kan ledningen kan ju ibland jobba med väldigt exekutivt, för så är ju våra ledningsgrupper. Så där gäller det för ledningen att jobba mer kommunikativt och säkerställa att när vi fattar beslut om det här, förstår ni varför? Det är en väldigt viktig fråga för mig. Hänger du med hur jag resonerar? Ja. Det viktiga är inte att orden är begripen, att det är en order, utan att förstår du hur och på vilka grunder jag föreslår det här. Och om man förstår det, då är det nästan viktigare än att man tycker likadant. Och det tror jag är ett sätt att jobba med tillit från ledningsnivå. Att säkerställa att man förstått och har den här kommunikationen med medarbetare och chefskollektiv. Mm. Jag tänker att människor är ju olika. Och vissa ledare kanske har mer kontrollbehov. Eller människor ska jag säga, har mer kontrollbehov. Att det är obehagligt att släppa. Kan sådana ledare utöva tillitsbaserat ledarskap på riktigt? Nej, inte om man har ett osunt kontrollbehov eller överdrivet. Men det är ju en träningsfråga också. Då får man träna och så får man gå emot sin instinktiva känsla och sin magkänsla och släppa frågan. Och där får man ju jobba med, men även vi tänker jag, släppa mer och mer, för det stannar ju inte. Man måste ju hela tiden jobba med ledarskapet och det här tillitsbaserade ledarskapet också. Så det handlar ju om att försöka ge mer och mer utrymme, ta bort fler och fler trösklar. Och det är klart att man måste utmana sin ut ur den komfortabla zonen då, som det heter, och utmana sina instinktiva känslor hela tiden. Men det går absolut inte om man har överdrivet kontrollbehov. Nej. Men vilka förmågor krävs då av en ledare för att utöva liksom tillitsbaserat ledarskap? Ja, men dels så är det den här grundinställningen till medarbetarnas kraft. Alltså har man en väldigt negativ människosyn, som att alla medarbetare är lata och försöker smita undan från ansvar och så vidare, då är det här inte lätt att göra helt enkelt. Men om man bara har en grundinställning, även om man har kontroll, ja, men då gäller det ju att skapa processer som håller en borta från kontrollen hela tiden också. Det går ju också att skapa formalia processer där man så att säga inte finns med i mitten. Och så får man sitta där på sina händer och svettas lite. Det handlar ju också, som Olivia var inne på tidigare, att skapa en ledningsgrupp, att man har människor runt omkring sig då, som kanske är absoluta motsatsen, som hela tiden kan höja fingret och säga, ja, men nu är det väl lite väl mycket kontroll här. Liksom, måste vi verkligen styra upp det där, eller behöver vi verkligen den kontrollinstansen? Eller blir det lite för många indikatorer just nu i årsberättelsen och så vidare? Så att, kan vi inte släppa lite? Så att man har någon som hela tiden är som bevakar den sämsta sidor som chef. Så att säga. Det är ju en dragkamp också. Vi har haft flera förenklingsprojekt på myndigheten och ta bort just trösklar och förenkla helt enkelt. Och då ser man när de här listorna kommer upp, då är det så mycket, nej det kan vi inte släppa. Så att här gäller det ju att försöka då gå ett steg längre för varje
ja, sånt initiativ som tas. Och då tänker jag så här, vi ser ju liksom nu en rörelse bort från så här new public management och liksom det här liksom väldigt målstyrda till, vi pratar om tillitsbaserad styrning. Tror ni att vi kommer att se pendeln slå tillbaka för att oj vad flummigt det blev och oj vad relationellt inriktat det blev? Vad tror ni? Jag tror fortfarande, i och med att vi är så himla duktiga på att samla data och vi hela tiden vi är så datarika så att säga, så är det sån underliggande press på att vi ska använda de här data och liksom sätta upp och mäta och titta mot hur vi presterar mot måtten. Så att jag tror att det här är liksom en fortsatt strävan att inte bara vara datarika utan vara så att säga informationsrika eller alltså analysrika, hur man använder det. Och det är då man behöver få in tilliten och kanske också inte styras av bara av data utan vilken information vill vi ha och vilken typ av styrning vill vi ha. Så att jag tror inte att pendeln kommer slå tillbaka för den ligger så hårt på kvantitativa uppföljning och kontroll. Jag håller nog med om att det tillitsbaserade, det är fortfarande ett sätt att försöka kontrollera den här kraftiga svängningen mot new public management då, så att säga. Men faran är ju om, tror jag, om man glömmer bort varför vi ska ha tillit och varför tillitsbaserat ledarskap är viktigt i organisation, då finns risken att det blir myspys av det så att säga och mellanmänskliga relationer bara och en trivsel på arbetsplatsen, så stor frihet som möjligt för medarbetarna. Det är inte det handlar om. Ursprunget är ju riktigt hårdkokt. Det är ju den tyska militärens behov av effektivitet på slagfältet under 1800-talet som liksom skapade de här ledarskapsmetoderna. Och då insåg man att man måste lita till de underställda befälen ute på fronten för att vara effektiv för att lösa komplexa problem snabbt. Att har vi en kontrollbaserad organisation, då förlorar vi helt enkelt. Vi är inte tillräckligt effektiva, vi fattar inte tillräckligt kloka beslut. Och kommer man ihåg det, att tilliten är själva grundförutsättningen för att skapa en effektiv organisation med ett decentraliserat ledarskap som fattar kloka beslut på alla nivåer, ja, men då finns ingen risk att pendeln slår för långt, tror jag, utan... Men det är väl liksom det man behöver hålla ögonen på oavsett om vi pratar kontroll eller tillit då, så att säga, i en pendelslag. Ja, men det är faktiskt effektiviteten och målen och såklart också medarbetarnas välbefinnande och annat som jag tror kommer på köpet med tillitsbaserat ledarskap som en positiv effekt också då. Men, ja. Ja, men intressant. En sista kort fråga där. För passar tillitsbaserat ledarskap alla medarbetare? Jag tänker det kan ju finnas medarbetare som har behov av väldigt tydlig styrning och mycket uppföljning och så. Hur ser ni på det? Jag tycker i det här ledarskapet ligger att man anpassar det också efter de enskilda personernas behov. Så att ja, det tror jag absolut. Och uppfattar man att mandatet är otydligt, och då ligger det ju tillitsbaserade ledarskapet att ge ett tydligare mandat, och att behöver man mer återkoppling så ska man göra det också. Det ligger ju implicit. Ja, men det är ju ändå så att det finns ingen ledarskapsmodell som passar alla individer och organisationer, utan det situationsanpassade ledarskapet beroende på vad det är för uppgift, beroende på vad det är för medarbete, det är ändå på något sätt grunden. Men man måste ha en slags grundinställning, en grundkultur i hur vi jobbar, och alla kommer inte älska det, men då måste man anpassa efter de individerna. Och jag tror ju att de allra flesta medarbetarna ändå mår väldigt bra av att känna ja, det finns ett förtroende för mig och min initiativförmåga, min förmåga att lösa problem. Och det gör att jag får ett stort handlingsutrymme som jag kommer ta med mig till jobbet och verkligen göra något positivt av. En sista fråga här då till er båda. Jag tänker om ni får skicka med till våra tittare och deltagare ett gott råd. Hur kan man då strukturera sin uppföljning, eller hur kan man jobba med sin uppföljning som ledare så att den inte blir kontrollerande utan bidrar till tillit? Vad är ert viktigaste input i det? Ja, då får man nog se över själva processerna och se hur man ska lägga upp det här, tror jag. Och då kanske man ska istället för utgå då att man följer på ett väldigt uppstyckat sätt de här olika projekten, titta på helheten, vad är det vi ska åstadkomma, hur ser resultatet ut. Man kan organisera det som en dialog då man istället följer upp varje avdelning, vilket vi inte gör varje gång.
samlar ihop teamet på det här sakområdet, ni som jobbar med den här frågan. Hur beskriver ni nu lägesbilden? Vad har gått bra? Vad har ni nått resultat? Vad har gått mindre bra? Och så sitter man istället i den typen av uppföljning istället med respektive avdelning. Man kan öppna uppföljningen för alla medarbetare och lyssna in på hur summerar ledningsgruppen det här. Men framförallt tror jag utgå från resultatet mycket mer. Vad har hänt? Var är vi? Vad behöver vi göra mer av? Vad har hänt i omvärlden med mera? Än att se det som en instrumentell uppföljning. Och sen vill jag bara också poängtera att uppföljning hänger ju väldigt väl ihop med verksamhetsplanering. Så att den måste man ju också lägga upp utifrån ett tillitsbaserat sätt. Och det vi gör på myndigheten är att vi samlar ihop en massa underlag. Det kan vara omvärldsanalyser, det kan vara olika analyser från andra håll, hur det har gått förra året. Och sen sätter vi teman. Och inom de temana får man planera fritt i team då, som går då, över horisontellt över myndigheten. Så att vi gör mycket mer horisontellt än vad vi gör i vanliga linjen av både verksamhetsplanering och verksamhetsuppföljning. Och mer fokus då på analysen och lärandet än kontrollen. Men jag tror att det här är ju inte en inställningsfråga, utan då måste man lägga om både verksamhetsplanering och uppföljning. Mm. Vad säger du, Robert? Vad är din sista? Då får jag avsluta med ett dåligt exempel. Det känns hemskt det här, men jag tror man ska akta sig för att blanda ihop data för uppföljning som kan vara intressant för diskussioner i ledningsgruppen och sånt, och styrningsformer och de mekanismer man skapar i organisationen. Så vi är ett lärosäte som strävar mot internationell excellens liksom, och då behöver vi kunna mäta det, och vi tittar på publikationer, på hur många kronor per publikation det kostar och så vidare. Och när vi började liksom kommunicera det, så uppstod en jätteirritation ute i leden. Och tyckte, men vad är det för petimeteruppföljning? Och hur vet du att det där är vad som leder till excellens och så vidare? Och då insåg jag att det här skapar ju fel. Det här skapar bara stress och irritation i hela organisationen. Det är fortfarande relevant data för oss i ledningen att ta till oss. Men man behöver ju inte använda allt för alla syften, utan då kan vi ha den där datan för oss själva då. Men det är inte det vi kommunicerar ut. Det är inte det som blir morötterna och piskorna i organisationen, utan där får man hitta mera stimulerande liksom styrningsformer då, än de här indikatorerna och datan som vi så lätt hamnar i, för att dels så är det intressant och nyttigt, och dels så är det sånt som läggs på oss ovanifrån också då. Mm. Ja, men jättebra. Så att hålla koll på vilken data man faktiskt följer upp och mäter på, och att se till att det finns en struktur redan från planeringen, tänker jag. Tack så hemskt mycket för att ni var med. Ja, för nu är det så här att vi ska faktiskt avrunda det här samtalet som vi har haft tillsammans. Stort tack till er som var med. Och det här webbinariet kommer som sagt att finnas på Arbetsgivarverkets hemsida. Tack för att ni har tittat. Hej då!